samma sätt. Känner du att gör det ont någonting? Mm. Nej, okej. Okay. Det går några gånger. Sammanlagt så tar det ungefär 20 minuter med behandlingen. Så behöver du ha en paus så får du säga till också. Mm. Lite grann på mittlinjen här. Där kan det ibland kännas lite varmare än vad det gör.